Ja, men hej på er, våra kära, trevliga vänner och tittare och prenumeranter. Det är TV Tim Sweden här, avsnitt 500, kan ni tänka er? Då har jag ju supergäster här. Thomas Jutanev, välkommen. Supertack, kul att vara här igen. Matte, vår egen Matte får vi säga det. Välkommen. Tackar, tackar, det får man säga. Och Öysten, agenten på Bornholm. Hur mår du idag? Ja, tack, tack. Det är bra det här. Jag tänkte att vi skulle börja någonstans här, för ni vet ju hur den här plattformen är. Så att ni som ser det här avsnittet sen på våra, varandras kanaler kanske, hjälp oss allihopa och dela och prenumerera, ni som inte gör det ännu på samtliga våra kanaler. Vi kan väl börja med Thomas, vilken kanal ska man prenumerera på om man nu av någon konstig anledning inte gör det redan? Ja, nu har jag ju bara 5000 000, eh, vad är det, drygt eh, prenumeranter ja. än så länge. Jag vet ja. att många, många har fler. Eh, och eh, filmetablissemanget på Youtube och så mitt för och efternamn. Men det räcker med filmetablissemanget så hittar man nog det man söker. Jag finns även på nätet med samma namn. Filmetablissemanget.se. Mm. Och Matte, du, är, du har True Fact va? Det stämmer. Man kan söka på Youtube under Matte. Matte Palmemordet eller true fact. Upp. Eller så söker man på min hemsida www.truefact.se. Där det står mycket matnyttigt. Och där kan man också bli gratis medlem och kommunicera med folk med krypterade chattar och skicka mejl och allting. Servrarna ligger utomlands så det är helt utan insyn. Härligt. Och du har ju börjat med en ny serie också. Det kommer vi till lite senare när vi kommer in på Palme. Och Öystein, vart hittar vi dig då? Eller de som inte... Har hittat ja. det och prenumererar. Ja. ja, om du säger att jag har inte så många Thomas. Jag kan säga att jag har ännu mindre. Jag har ju nästan inga kvar. Men jag hade lite fler en gång i tiden när jag hade Youtube. Och därför visar det visa sig, liksom, jag menar, det är självklart så att den drar åt sig fler. Det är fler som har det öppet va, helt enkelt och prenumererar. Så att, och Youtube jag är jag tokbannad på. Jag kommer aldrig få öppna en kanal där en, ens om jag får sitta i kylskåpet i flera år. Det är jag ganska övertygad om. Så jag har nu, jag finns på två ställen <hör> och det är på swebtube.se, alltså swebtube.se, inte swebtv. Eh, där är många andra som har egna kanaler också va? och eh, där har jag, tror jag nu idag, vad kan det vara, 938 prenumeranter på det och det, där, där får man gå in på Sweptube och så finns det ett sökfönster längst upp. Det skriver man in Öystein med, jag tror faktiskt Ö, Öystein mellanslag Rönne, då ska, man, då ska man få upp min kanal. Jag tycker det är lite brister där ibland för att när jag går in på andras kanaler och försöker öppna då liksom kontot och, och, och tänkte att jag vill scrolla tillbaka mer än sju videos. Jag finns på Ramble också. och, och där, där, där klickar man också på sökfältet. Men man klickar av alltså video utan channel ska man klicka på. Mm. Och där om jag inte minns fel så skriver man Ojstein Ronne. Alltså man byter ut öna mot ord och inget klart. mellanslag. Kort och gott, så ser det ut. Okej, okay, då vet vi var vi hittar varandra. Idag har jag tänkt att vi skulle ge våra tittare det vi sa sist. Då kan vi väl börja med Estonia. Nu har jag sett en hel del avsnitt och läst en massa material också. Men... Men jag blir verkligen mörkrädd, och framförallt när man ser dina intervjuer med olika personer, Thomas. Ska vi börja med Stonia? Jag är själv som sagt en nära vän som dog på den färjan. Och kan inte du berätta det senaste hur du känner för det här, Thomas? Du har ju gjort en hel del program. Och det här verkar inte vara någon olyckshändelse direkt. Det är väl många som har förstått det. Men kan du dra en liten kort historia här om hur du ser på saken? Ja, jag kan väl säga som så att jag sitter inte inne med några bevis på något sätt som jag skulle kunna gå till rätten med för att kunna vinna några mål, för det krävs så mycket mer än så. Men det jag har intervjuat folk om, det är ju vad som har hänt på natten där, mellan den, eller framför allt då i slutet på september 1994. Det är ett fartyg som har man kan man säga, fullt med militär utrustning ombord som myndigheterna känner till. Tidigare innan dess så har alltså ryssarna talat om för brittiska och svenska underrättelsetjänsten att vi vet vad ni håller på med. Detta förnekar givetvis Carl Bildt för detta har aldrig hänt enligt honom. Okay. Och de har alltså informerat några dagar innan om att om ni tar och transportera militärt material från Baltikum och till Stockholm så kommer vi göra någonting åt det. Ni har fått en sista varning. Några dagar senare sker olyckan på Östersjön. Och sen har det varit en presskonferens i Tallinn för drygt två veckor sedan. där man visat att båten gick till båten helt utan hål någonstans. Och Vattnet har fortsatt in framifrån och att var borta etc, etc. Jag kan säga med de uppgifter jag sitter med idag, båten hade vält och lagt sig på sidan och legat där i flera dagar om det inte finns ett hål någonstans i botten på båten. Det är lögn nummer ett. Chalmers i Göteborg gjorde en test med precis samma sak i en, en stor eh, vågmaskin. Då lägger sig båten på sidan precis som den skulle ha gjort om det inte hade varit hål i botten. Vad händer sen? De hade fullt med journalister som har tittat på detta och då sa man att nej, båten sjönk inte, nej, att vi får göra om försöket. Då gör man om försöket och visar då i den här stora vågbaseringen eh, samma sak igen, men vad man gör som inte man har berättat för journalisterna och journalisterna har ju varit eh, vad ska man säga, väldigt okritiska till den du ser. De, de bygger, in, bygger in ett hål i botten på den här båten under, under den här tiden man ska visa hur båten lägger sig. Den lägger sig lite snyggt först och sen sjunker Man drar ut en propp i botten på den här eh, experimentfärgen som är kanske eh, vad ska man säga, en väldigt, väldigt liten del av den riktiga Estonia. Samma fartyg, eh, och sam, alltså all, alla dimensioner, allting är rätt och vågmaskinen går igång och det är full storm och båten går till botten. Och journalisterna skriver okritiskt i tidningarna sen att båten gick till botten, så här måste det ha gått till. Men ingen talar om att Chalmers har lagt in en plugg i båten på båten så att det kommer in vatten längs hela bottengrunden i båten. Det är klart att båten sticker rätt ner i botten. Detta är det man ljuger om, detta man inte vill berätta om. Men de uppgifterna har ju funnits i, i media tidigare också. Men ingen har tagit tag i det här. Och sen är det så också att det jag har upptäckt nu här det är att det var två containrar med flyktingar ombord också. Jag tror de kom från Irak. Mm. Och uh, du kan tänka dig vilken panik det har varit. Inlåsta i containrarna på en sån här båt och båten välter och sen går den ner i botten. Uh, alltså, och, och allt detta vet Carl Bildt om. Han har ju, han har ju deltagit i att godkänna allt detta via eh, den militära underrättelsetjänsten som vill ha över allt det här materialet från Sovjet, eller från, från Ryssland, Sovjet, Baltikum. Och detta är ju liksom material som inte ryssarna vill släppa överhuvudtaget i västvärlden. Satellitutrustning fanns där ombord. Och nere på havets botten har man gått igenom båten eh, efteråt och plockat bort allt som man vill ha. Det var ett dykare nere, jag fick höra förra veckan, det var ett dykarlag som var nere och tittade, jag ska inte säga vem det har varit. Och på, på någon annan plats där nere fanns det ett annat dykarlag från någon annan. Om de har kommit med ubåt eller vad de har gjort det vet jag inte men det var inget fartyg ovanför. Var det så också att det första jag tänkte på var ju, om det ens är möjligt att säga värre så måste det vara värre att vara inlåst i en container och, och fatta att det är kört och inte ens få chansen att hoppa i och simma och vänta på en räddningsbåt eller vad som helst. Det, det måste vara den ultimata skräcken att vara i en container givetvis. Nej, de, vet ju inte ens om att de, de vet ju inte ens om att båten välter. De vet ju inte ens att containern är ombord kanske. De har kanske ingen koll. Mm. Uh, och De kanske tror att, att uh, de i en container någon annanstans och mm. den bara flyttar sig, den välter på något sätt. Och sen skräcken när man då helt plötsligt upptäcker att man kommit en bit ner, att uh, det blir tryckförändringar och sen kanske det blir eventuellt att det kommer in vatten i den och den paniken som kommer in mörkt i en container. Detta skulle jag vilja... Uh, är det någon som ska bli polisanmäld för det här så är det nog den som har fattat de här besluten att använda Estonia som både flyktingtransportfartyg eh, eh, och militärtransportfartyg. De kan det inte vara en... vattentäta för att då hade de kvävts från början. Förmodligen. Mm. Mm. Men stämmer mm. det, jag har inte hängt riktigt med där, stämmer det enligt dig och vad du har fått fram att det här snacket om att bogviserat lossnar, det är, det är inte heller korrekt? Nej, nej, det är trams. Det är borttaget på... nere på botten, med de uppgifter jag sitter på. Visst, jag kan ha fel, men jag, eh, jag kan inte tänka mig att det är fel. Ja, jag tän... det... Mm. det första jag tänkte på när jag hörde det här med bogvisiret och att kaptenen hade kört full gas framåt. Mm. Om det kommer in vatten framifrån, hade det inte varit mest logiskt att backa? tänkte Jag redan då. Men... Ja, jag, jag tänkte samma tankar som du. Ja. Dessutom så finns det stopp i båtarna när, när, när vattnet väller in så är det ju dörrar som stängs så att vattnet inte går vidare. Den enda chansen överhuvudtaget att den här båten ska gå i båten, det är att det är hål i båten någonstans under vattenlinjen. Och Carl Bildt var väldigt snabb. Nej, det är, jag vet att bogvisiret är föll av. Han vet det, han har inte ens varit på plats. Och det är ingen annan som har varit på plats heller, officiellt. Utan det är någon som har varit ner på havets botten ganska snabbt och upptäckt att bogvisiret sitter kvar. Och så försöker man fixa så att det, alltså det går ju att svetsa och, och, och ta isär saker och på havets botten också. Det finns ju utrustning för det. Det är bara att fråga de som är duktiga. Var det därför de ville cementera alltihopa för att de inte ville att det ska komma ut där med containrar och militär utrustning? Ja men det var inte det värsta. Det, var, det värsta jag fick reda på nu också för, för en liten stund sedan det är att man täcker över någonting som kanske strålar. Och då kan man fundera på lite grann på vad är det som strålar? Mm. Har du någon fråga till Thomas Höysten eller någon kommentar om det här? Ja förlåt, N när du säger Carl Bildt va, då, får jag liksom, då reser sig nackhåret på mig va? Mm. För, för, för Han är för mig en, en riktig landsförrädare. Och man ser redan igår så får han allt studieutrymme för att tala om kriget här. Men vad fan, han har han ju avgått. Va? Det var han som började snacka om Joel år 1992. Så jag menar, det, det han, ja, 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 jag kan stanna där och säga att mitt nackhår reser på sig va? när man nämner hans namn och han får hela tiden komma till tals nu. Jag, I min värld så är han en riktig lögnare och en landsförrädare, avlönad kanske av CIA, jag vet inte. Nej, ja, men han har, han har ju kopplingar till CIA. Eh, dessutom så kan man fråga sig, vad hade, han, vad hade han för tankar eh, om Olof Palme till exempel? Ja. Och, och sen inte nu med det, eh, hade han inte en ganska bra roll när det gällde kriget i Jugoslavien? Och mm. så, att, så att människor slaktades där. Den killen är inte speciellt snäll om jag ska uttrycka det. Nej, nej. Carl Bildt, ja, för mig, han är bara en psykopat, ingenting annat. Ja, nej, samma vad här. säger du Matt om Estonia? Ja, nu först och främst så vill jag säga då att Thomas jobbar ju på sitt håll och jag jobbar på mitt håll. Mm. Och Det är faktiskt bra för att då, då kan man ju bekräfta uppgifter eller få in mer uppgifter från olika håll så att säga som överensstämmer eller man kan ta bort. Och på mitt håll, det jag blivit kontaktad av folk och det jag undersökt, så är det ju som så att det befann sig då, enligt vad, de uppgifter jag fått, så skulle det ha funnits uran på båten. Och det skulle ha funnits tre stycken stridsspetsar och det skulle ha funnits en ädelmetall som heter osmium. Och Det här reagerar jag på. Skälet till att det här osmium var en kille som hade kontaktat mig och han hade då fått i uppdrag av vad som påstås, som är inte minns fel här nu, då, för jag håller på mycket med Palmemord och jag får läsa igenom och gå igenom. Han hade fått i uppdrag från Sjöfartsverket att beräkna och ta sig in i båten för att hämta det här osmiumet. Och Då är det så här, då undrar det folk givetvis, vad är osmium för någonting? Jo, osmium är en ädelmetall. Och Den har ju då en speciell egenskap, den har ju smältpunkt på 3000 grader Celsius. Om man använder osmium för att stryka på stridsspetsar som har åter, återinträder i atmosfären, det är alltså en värmesköld. Det här osmiumet kostade ju då någonstans runt 8000 dollar 93 94 92 92-93-94. Nu för tiden ligger det på 400 dollar och uppåt och så. är det per gram eller per kilo? Eller vad, vad pratar vi om? Per gram var det på 90-talet. Mm, okay. 1000 dollar var det på 90-talet. Mm. Och eh, med lite tur här så kanske jag får tag i en köporder, kopior på en köporder som cirkulerade 93-94 med bankgarantier utställda, banker på 100 miljoner dollar så köptes och då skulle det här då sedan testas i laboratorier i Tyskland, något som heter Freiburg. Och det. Och det var ju då så att vid Sovjetunionens fall så kunde man ju köpa mycket och jag menar ryssarna var ju inte särskilt intresserade av att deras teknik, hur deras stridsspetsar och hur deras material kom till allierades eller fiendens händer via allierade så mina uppgifter är ju att den innehöll vapen. Sen är det ju de här vapnen då, och självklart är det ju då att folk har varit nere och plockat väck det här, för hade de inte plockat ner väck det här så skulle jag lägga värden för vadå, en halv miljard där nere, men mest av allt så skulle det ha strålat. Mm. Och då får vi ju tänka efter på hur det här med Estonia, hur de påstår att det har blivit ett hål i skrovet när färjan slog i botten, men hålet måste ju ha uppkommit medan den var vid ytan, annars hade ju inte båten sjunkit. Exakt. Och bara det här eh bogvisiret, det stämmer ju inte. Även om det ramlar av så finns det interna dörrar som är ungefär 20 cm tjocka som mm. stänger igen helt och hållet vattentäta dörrar. spelar ingen roll om, om vattnet kommer mot dem, det, de kan inte slå bort dem där. Och är det på det sättet att man märker det, för det gör man ju, det finns ju sig, signaler, då vänder man ju färjan så att man får vågorna bakifrån istället för direkt mot och då, då svänger man ju va, så att säga, så att du inte belastar dörren och går direkt mot hamn. Men i vårt fall, Så det här talar jag om för mig tillsammans då med två stycken andra personer som med lite tur ska jag nu få intervjua dem. De har kontaktat mig via mellanhänder de har ju då bekräftat att det var en jävla explosion. Ursäkta uttrycket Tim, du får bli det där. De har det <laughs> ingen fara. Ja, så, så det var riktiga explosioner alltså, ordentliga explosioner. Och, och då har vi ju då det här, och det är väldigt enkelt. Explosion, transport av vapen och sedan då flyktingar, som, som mm. du sa Thomas, jag hade, hade ingen kännedom om det. Men stridsspetsar, eh, gamla vapenmaterial som man ser hur det är uppbyggt, osmium, jag menar, det är inte så svårt att lägga ihop, ett plus ett blir två, hur man än vrider och vänder på det. Mm. Jag kan inte förstå Thomas då till exempel, när det här hände då, så det som vi pratade om då när jag bodde i Stockholm var ju det att, hur kan det ens vara diskussioner om att inte ta upp eh, människorna som ska få en eh, begravning? Mm. Och sen senare fick man höra på, var inte den här färgen helt på fel kurs? Den var väl inte enligt, enligt eh, vad heter det, sjökartan där den skulle åka? Och sen när det gäller, mm. som med Palmemordet, de, vittnen, det måste ju finnas en mängd vittnen eh, som har pratat om det här, hur de upplevde eh, den här, vad heter det, Capsacing, heter det så? Eh, alltså de som mm. överlevde. Mm. Mm. Och de som överlevde, många av dem har blivit tystnade och de får inga mm. svar när de har avsett till myndigheter om om sina nära och kära som de vill ta upp och begrava, alltså de som inte var där, men även de som överlevde hade ju vänner och kollegor och andra som dog. Ja. Så det började väl skumt det här redan från början, Jag gjorde det inte det? Med att vår regering och andra kanske direkt började dölja vad som egentligen hände. Vet man om att det är någonting som inte ska synas bor på en färg som har sprängts eller förläst jag har inga bevis, jag har ju bara liksom människor jag pratar med. Och jag försöker ju förstå vad som har hänt. Och sen drar jag mina egna slutsatser. Det är det jag gör. Men det som har hänt överhuvudtaget med den politiska processen det är att det måste varit full aktivitet i riksdagshuset. Inte i riksdagshuset, men i, i regeringskansliet det är jag helt övertygad om. Och sen har det varit överläggningar mellan en, en avgående regering och en tillkommande regering, de har ju haft diskussioner och det har inte tagit så många minuter innan de eh, kom på plats. Så att säga. Och Det finns ju inga papper på sådana grejer, vad de har diskuterat heller. För sådant här sker ju så att säga eh, utan insyn och det finns ingen, inga sekreterare, ingenting överhuvudtaget som som skriver ner vad man kommer överens om utan det blir gentlemen's agreement mellan de två största partierna Socialdemokraterna och Moderaterna. Både Socialdemokraterna och Moderaterna har bra kontakt med Must och bra kontakt med CIPO. Och Det är inga problem för, för de högsta företrädarna i de här två stora partierna att eh, inse att eh, det, sånt här ska inte komma upp i ljuset. Det är farligt för svenska regeringen, den avgående och den pågående, det spelar ingen roll. För vi kommer att få ett trauma här om det visar sig att politikerna är inblandade, vilket de är. Mm, precis, och för att bygga på det lite grann. Varför ska man när det är lerbotten eller sandbotten räka 300 ton grus? Mm. Jag menar, kom igen. Det är ju bara för att kunna täcka över och skapa en grund innan du cementerar. Mm. Och varför ska du skicka cement? Jo, det är ju som Tjernobyl. Du ska cementera in strålningen. Sen har de ju givetvis varit där och hämtat allt. och det Som du säger Thomas, att dykare möter varandra kors och tvärs där nere. De har ju rensat rent det mesta, men det förtar ju fortfarande inte det faktumet att båten blev utsatt för ett sabotage enligt min mening. Mm. Och för de här historierna. Jag har faktiskt sett den där filmen från Chalmers som du berättade. Det var mm. den lustigaste film jag sett. Jag bara satt och skrattade. Jag tänkte, vem går på det här? Mm. Ja. Ja, jag är fascinerad över hur man kan mörklägga någonting så här stort. Men det kan, det kan ju... Ja, förlåt. Fortsätt. Ja, jag det, jag det. Nej, men alltså, du kan ju förklara det här med... När du säger, Matt, att, att, att garvaren såg det där. Och att, att, som du sa, Thomas att journalisterna vid det här försöket inte ställde liksom, de korrekta frågorna. De som man borde ställa egentligen. Det visar, redan att, det visar ju att redan då är mainstream-media totalt köpta, kan man säga, då, mm. på olika det. sätt och vis, va? och följer ett P, en PK-korridor som, som man absolut inte avviker ifrån för man är rädd att bli av med jobbet, helt enkelt. Mm. Och, och då väljer man istället, i bred skara, tydligen, att istället eh, ge, leverera en, en, en nationell lögn till medborgarna. Det är ju förfärligt. Och när de gör det i det här fallet, då kan, man få förklara, då kan man förstå varför de gör det i alla andra fall, som de händelser som har varit den sista tiden. Jag ska inte nämna vad, eftersom då riskerar ju Teams kanal att bli gulad. Får jag bara, får jag bara kommentera det här just. Östen? Du kan själv tänka dig, om du ska ha den bästa och du ska skicka iväg en massa journalister. Nu ska jag bara skämta lite i ett, i ett väldigt tråkigt ärende, och det är ju att det är över 850 människor som har dött. Och det, det, är liksom, det är tråkigt, men vår svenska regering på den tiden, de är ansvariga för detta. Det är ingen annan som ansvarar, det är svenska regeringen som ansvar för de har alltså, sett till via sina myndigheter att, att tillåta att transporteras och sen utsätta människor för enorm risk och skada. Jo, när vi kommer till Chalmers, då tänker jag lite så här. Det bästa man kan göra, man skickar inte de bästa journalisterna, inte de som har ingenjörsinriktning eller de som har teknisk inriktning, det bästa man kan göra för att mörklägga riktigt och, och inte få några svar det är att skicka iväg ett gäng sportjournalister till Chalmers och så får de då göra en en liten intervju om det här och sen får man bifoga detta. Jag menar, man skickar, nu har de inte skickat sportjournalister hoppas jag, men jag kan tänka mig att de har skickat dit människor eh, i syftet att de inte kunna förstå för mycket och sen bara referera till det man har sett. Och det man har sett det skriver man om och då kommer inga kritiska frågor om man inte är utbildad. Det är ungefär som att sätta en hårfrisörska i, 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 i riksdagen och sen i regeringen och blir ansvarig för vissa frågor. En hårfrisörska som inte har koll på någonting, jag ska inte säga några namn. Ja. Men då får man ju liksom, eh, människor som inte har någon kompetens till att sköta stora eh, frågor i, i regering och riksdag. Och jag menar, titta på förvaltningsväldet. Du sätter dit gamla härliga kompisar från, från eh, det politiska livet. De har ingen kunskap, de har ingen erfarenhet, de har knappt någon utbildning och de ska sköta stora verk. Ja. men att, Samma sak är det med journalisterna man skickar till Chalmers. Jag vill bara veta vad har de för utbildning som åker dit? Det är så man gör, bara. Skicka varje de journalisterna som inte har någon koll på någonting, när, både när det gäller det ena och det andra, katastrof efter katastrof. Du får inga kritiska frågor, perfekt. Så styr man utredningar. En ja. fråga där till, till dig Matte och, och eller Thomas. Den dokumentären som jag såg för, vad kan det vara nu, ett år sedan, där de dök ner och visade på hålen i Estonia på sidan och hur stora de var. Så var det SVT eller var det TV4 eller var det någon annan kanal? Det var nog ja, ja. en fristående uh undersökning, jag vet inte vilken. Jag vet det inte var en dokumentär där de klart och tydligt filmade och, och belöste Estonia på sidan och man såg de här stora sprickorna, de här stora mm. hålen som var flera mm. meter långa och ganska mycket brett. Sådär. Revor, ja just det. Men det har ju nu äh, man kommer överens om i Tallinn att de skadorna fanns ju inte när båten gick till botten. Oj vad de sitter och tittar rakt in i kameran. Det ser ut som små barn som har fått godis på, alltså, som blir lockade med någonting. Fixa bara det här va? så kommer han på sig pengar efteråt. Ungefär den, den, den stämningen tyckte jag att det kändes som. Ingen av dem pratar sanning. Det, de är, det, är, det är ju vägledande, för att ja. om du skulle mena på att fartyget förlist. och landade på vassa klippberg eller stenar eller vad de menar, mm. de bevisade ju klart i dokumentären som jag förstår att mm. Intryckningarna på metallen, mm. det är ju en explosion eh, utåt. Det är inte någonting som kan bli inåt om den landar på någonting, om jag förstod det rätt. Ja, men det är helt rätt, det har, varit, det har skett någon form av sprängning. Men det förklarar man nu i Tallinn på att då alla skador, även de som är utfläkta metallen utåt, det har skett när båten har, har legat där nere på berghällar och grejer. Men vänta lite, det är väl ingen som har sett ett enda berg där inne? Det var lera. Och Det enda som kan bli berg det är makadammet som de skickar ner över färgen. och Då kan saker och ting skadas av det, eventuellt, men det blir uppifrån. Och, och, den den makadammen letar sig inte under om inte båten rör sig friskt och den får lite hjälp kanske. Och Sen har man inte tittat på den andra sidan. Jag är helt övertygad om att man har varit inne i båten och tittat på den sidan som ligger neråt mot leran också och sett vilka skador det är. Men det kommer vi aldrig få reda på. För där är gravfrid och det är förbjudet att åka ner nu med dykare. Men nu har de ju pratat om det här med att om det nu finns en abolition, att man nu har efterskänkt straff för någon terroristhandling som har skett där ute, då kan man inte få straff nu heller om man kan göra dyker. Då är det samma regler som gäller, även om det här är gravfrid. Och jag menar det här är internationellt vatten. Sverige har ingenting att komma med här. Egentligen skulle du inte kunna dömas i Sverige heller för att du ner dyker. Det här är internationellt vatten. Då har jag en sista fråga om det här. Eller ja, Matte, kör du först. Ja, jag tänkte säga till den här att hans mick gick av, såg jag. Men jag tänkte också säga så här, det stämmer ju faktiskt med vad Thomas säger. Och det finns ju faktiskt drönare nu som man kan köpa för mellan 5 000 och 10 000 som har 150 till 300 meters kabel. Så det är inte så svårt att åka ut dit med en båt och mm. skicka ner en sån här drönare. Och 300 meter kabel, det räcker mer än väl för att ta sig en sväng om med dem där i 4K upplösning med drönarna som folk kan göra. Så att jag menar, det, det är inte så stora problem. Sen så är det ju faktiskt så här, precis som Thomas säger, med, med makadam och att det ska på ovansidan och det är skador på undersidan som, som de garanterat har varit inne och tittat. Det är självklart. Man såg ju i den här filmen också hur man kunde identifiera fälgarna som tillhörande armélastbilar, sådana som satt på armélastbilar. Uh, och uh, det styrker ju också att det har ju varit en militärtransport då, för de, just de här fälgarna och just de här däckmönstren tillhörde då armébilar i den tiden, då, eller lastbilar så att säga. Sen är det ju så att det är en explosion inifrån så viker sig metallen utåt och man, eller skevar sig också och man ser ju klart och tydligt att det är inga stora stenar som har tryckt det där. Det, det gör man inte. Det är bara att titta på bilderna riktigt noga. Det där ser man alltså. Klart och tydligt. Jag tänkte komma in på, på en sista fråga om det här då. Och, och det gäller ju även eh, honom vi ska prata om snart då. Mannen som gick på bio 86. Det är snart 37 år sedan. Vi kommer till det strax. Jag ska bara fråga Thomas först. Av alla du har intervjuat och av alla som har kontaktat dig om intervjuer är det många eller ens någon som har kommit till dig och vill bli intervjuad? Eller har du hittat någon som du har lyckats intervjua som har bevis eller gör anspråk på att du har fel eller att vi har fel? Att det var en olyckshändelse och att vi svamlar? Finns det någon som vill sitta och berätta att ni har fel? Eh, vad snackar ni om? Det var en vanlig olyckshändelse. Jo, ja, det är några stycken som jag har fått mail ifrån och sagt att det här var helt fel. Då har jag frågat, kan du ge mig de bevisen? Och de har alla återkommit. Det var det jag kunde tänka mig. Vad säger du, Matte? Har du hört något? Ja, jag har helt enkelt svarat dem också som har konfronterat mig och då har jag svarat på ett konkret sätt. Kan du gå i god för detta? Mm. Kan du gå i god för det du påstår? För jag kan gå i god för det jag tar fram, för det kommer ifrån förhör eller ifrån LAC-bandens mm. material, så det kan man aldrig ifrågasätta. Men kan du gå i god för det du påstår? Då hör de aldrig av sig sen igen. Då är det knäpptyst ifrån dem. Okej, okay. då avslutar vi Estonia för idag då tycker jag. Och så går vi in på eh, Olof Palme. Det är 28 februari runt hörnet och 37 år sedan om jag räknar rätt. Sedan det här hände. Och eh, du har ju dessutom en ny serie ute Matte. Kan inte du berätta lite vad den heter? Och jag är väldigt nyfiken på det du tog upp sist. Om det här med barackerna och belysningen på våning 2. Eller barack 2 och så vidare. Kan du inte köra lite om det? Absolut. Jag tänkte och köra igång och har kört igång då, och det är menat att det ska återkomma varje vecka, där jag diskuterar och belyser och lägger fram fakta och mina åsikter kombinerat i serier som heter True Talk. Och senaste programmet jag gjorde, som även var det första, där jag belöste hur en person Um, och flera personer hade anmält då Palmemordet och ville att det skulle återupptas, men att de systematiskt blir blockerade. och Det har ju då varit så att det är fem personer hittills och jag hade ju inte kännedom alls om det här, att det har varit fem personer som har krävt att palmutredningen skulle öppnas. och De har ju bara blivit nedstängda helt och hållet och um, det hänvisas ju då till att det ska vara särskilda skäl och att man ska ha kopplingar etc., etc. Och för gemene man, jag menar det är ju ett intresse att det ska öppnas det här och eh, istället då så stängs det då igen helt med, helt sonika genom då att åklagarna säger att det finns inga kopplingar, vi anser inte att det är särskilda skäl etc. etc. Och då får man ju då ställa sig frågan är det dags att vi ska gå ihop med namnunderskrifter istället, över 10 000 personer och skriva att det här är ett allmänintresse och nu får ni faktiskt ta och öppna förundersökningen igen? För att det var ju endast den här åklagaren som hade stoppat och hindrat öppna förundersökningen. Men hur många andra åklagare har det landat på under den här kedjan upp med omprövningar och överprövningar från åklagare Christer Pettersson. Det vet vi ju inte. Det kan ju vara fem stycken till. Det kan ju vara tio, det kan ju vara 15, det kan ju vara 20. Det vet man ju inte. Utan det, det var bara vad den här åklagaren refererar till. Sen, och, och, så jag kommer då belysa i True Talk både Palmemordet, Estonia och vardagliga händelser som jag känner att man vill belysa. Och det kommer bli intressant. Vad gäller barackerna där med avancerad programvara så har jag då förstärkt, så man kan titta in i baracken eller se att det lyser i vart fall. Och eh, man kan... Nu avslöjar jag lite mycket här. Jag har en bild där man kan titta in också. Det kommer komma i nästa avsnitt. Så att eh, när man då tittar och ser, så ser man ju då att det lyser i baracken i, på brottsplatsfoton. Mm. Men tidigare när de tog så lyser det inte. Och sen har jag ju då bilder på att det är låst. Vem fanns i barackerna? Hur kom de in i barackerna? Vem ställde dit barackerna? Och jag menar, har polisen förhört eventuella arbetare som bodde i barackerna, byggare eller något? Och jag menar, varför ska det vara så många baracker? Du behöver inte ha så många baracker för ett sådant renoveringsbygge. Och därtill, när du ställer upp barackerna så måste du lämna fri väg, för bilar alltid. Du kommer inte, vare sig på höger sida eller på vänster sida, kan, kunde du ju inte köra där. Det var ju blockerat helt och hållet synfältet. Sen så hade du inga in, avspärrningar som man kräver. Att du skulle ha spärrat av ena vägen in emot, eh, från baracken in till husväggen skulle det ha varit avspärrat så att inte folk kan gå precis bredvid. Istället var det bara några grindar upp på baksidan av barackerna med lås. Och jag menar så får det inte vara idag, det vet man ju, det ska ju ha avspärrat ordentligt. Så det bröt ju mot byggreglerna eller uppställningsreglerna redan då. Det har jag pratat med folk som har sagt så där får man inte ha det, du måste ju ha avspärrat så att inte folk kan gå dit. Det är ju speciellt för dem som använder och brukar barackerna. Så ja, nej, det här, det här talar jag om för mig väldigt mycket och sen så har jag dessutom fått äran att prata med en person som har varit inne i barackerna som kommer komma här framöver. Och den här personen då har en väldigt uppseendeväckande och chockerande historia att berätta som jag via andra uppgifter har lyckats bekräfta en del namn han säger åt det händelseförlopp. Så det ser bra ut faktiskt. Men det här med barackerna, det, de har en del i det här. Alltså, det, så enkelt är det. Det känns ju precis när man såg det avsnittet och att staketet är stängt och mycket annat. Jag tänkte vända på steken till, till Thomas här, även om det är du som har tagit fram det säkert, Matt, om jag minns rätt. Men det här med att Lisbeth skulle ha sagt de sköt även mig. Eller, och sen det här som du, Matte tog fram då med att de, del, de, sprang eh, i ganska bra fart upp för trappan. Eh, vad har du för känsla, Thomas, om eh, det här var en galen person eller även om det var eh, ett, någon kons alltså konspiration bakom via polis eller se på eller annat? Känns det som att det var en person som har gjort allt det här? Eller med tanke på vad vittnen har sagt och vad Lisbeth sa, känns det för dig som att det definitivt var fler inblandade än bara en person? Jag kan börja, med så, börja så här. Det finns nämligen möjligheten att det är en ensam gärningsman, sen finns det möjligheten att det är flera gärningsmän, sen finns det möjlighet att det är teatermord beroende på vem man lyssnar på. Eh, och Det är intressant att det finns många olika ingångar till det här. Tar man att titta på, på eh, vissa författare så säger man att det är teatermord men att ingen ligger skjuten på marken. Tar man då en annan författare som har intervjuat precis så säger man att det är teatermord men det är en person som är död som ligger på marken. Sen har man då den ensamma gärningsmannen eh, som jag tycker är den minst eh, vad ska man säga, vad rimliga överhuvudtaget för det här känns planerat på något sätt. Eh, har vi då två gärningsmän eh, på plats eller en skjuter och så har man en medhjälpare. Det är nog det mest kan vara det, rimligaste alternativet om inte man nu eh, tror på någonting annat. Och jag har inga bevis för någonting. Jag bara drar slutsatser sen kan jag ha fel. Eh, på plats med, med Lisbeth, hon säger ju också två personer, sa hon från början. Sen eh, över natten där så ändrar man det när man går ut och, och söker efter, efter eh, den som är mördare, att det bara är en person. Man ändrar detta och då har Lisbeth ändrat sig också. Eh, Lisbet Palme och sagt nej det är en person, hon börjar med två. Och sen säger jag ju då, eh, nu, nu har jag sett en, en, en intressant sak med Lars Jeppsson. Eh, där är en författare som nu har gått ut och sagt att Lars han har tagit tillbaka detta med att det är en person han ser. Eh, han ser en person springer av för trapporna, ja? men han säger också att det kanske inte är den som är mördaren utan han tror också att det kan vara så att på Luntmakargatan, upp från Tunnelgatan, till vänster om barackerna, sen när man springer fram, då kan det vara möjligt att det har sprungit in en person där också. Det är något helt annat än det han har sagt i mina intervjuer. Och Det är också ganska så intressant. Då pratar man om två personer där. Och Lars Jepsen har ju nu sagt att enligt 2020, precis innan man presenterar Uh, Skandiamannen, mm. då säger han också med hjälp av den här författaren att uh, ja det kan vara så att en man har sprungit in till vänster här vid barackerna som jag inte har sett utan jag har förföljt en person som springer upp. Det behöver inte vara mördaren, det är det han säger. Och det har kanske Lisbeth rätt också att det är två personer. Och så har man då försökt att tala om för henne, du det är, den är bättre att du säger det är en. Det har med rikets intresse att göra. Det kan vara sådana grejer. Jag kan ha fel. Alla kan ha fel, men det, det här är ju teorier och diskussioner, eftersom våra egna myndigheter inte lyckas bevisa någonting och lägger ner mm. utredningar som är eh, katastrofala, både den ena efter den andra. Öysten, mm. vad, vad, vad känner du när det gäller just det här med... Jag, jag vill ta upp det här som jag kände från början, walkie-talkie-männen. Mm. Det känns, det känns som, så utstuderat och planerat på något sätt. Och den som sprang upp för trappan, det har jag gjort två gånger, jag kommer aldrig mer att göra om det, det är jättejobbigt. Varför gick han inte bara och sprang lite lätt upp för rulltrappan? Mindre synlighet och lättare att ta sig upp, eller var den avstängd den kvällen? Någon som vet det? Du får den var inte, lägen... av... den var ja. inte avstängd. Ja, då, då får vi höra östens eh, teori om hela Palmemordet här snabbt och lätt, fast då får du ta bort muten först. Jag har mutat, och, och, tack för att min fru håller på att väsnas med spisen lite grann som står en, och en halv meter ifrån och slänger en klabba och öppnar luckan så det låter för jävligt. <tryck> eh, ja, alltså, jag, jag säger så här, eh, okej, okay, Thomas säger också att jag vet inte men jag tror det och pratar om sannolikheter. Jag, jag har jobbat med, med sannolikhetskalkyler och liknande och eftersom jag har jobbat som olycksutredare i, i x antal år. Visserligen på järnvägen, då. men det är, en om tid. det är en speciell metodik man använder. Och även när det handlar om, om, om utredningar från polisen, brottsutredningar, så brukar man ju prata då om att alltså indicier. Att, är det ett indicium på att han höll i vapnet eller han sköt, om det nu handlar om det, va? då är det en sak. Va? Men har du tio indicier? som alla is, inte går att förklara på något sätt. Då, då, då tillkommer såklart en spekulation. Man målar upp en bild så här, tro, troligtvis har det gått till. Där någonstans hamnar jag. Jag vet heller inte hur. Jag har inte alls lika insatt som varken Matt eller, eller Thomas i den här frågan. Eh, så att, eh, men det är alldeles, utav det jag har hört så det är alldeles för mycket frågetecken. Alltifrån, eh, som du sa, walkie tåkemännen männen till de här trapporna, hur många de var och, och så vidare. Och, eh, Eh, och, och det som har skrivits det är mängder av rader och, och blad eh, med olika teorier. Va? Och, och, eh, mm, och, men matten håller ju på ändå med, med vetenskaplig, eh, alltså facts, som det heter, var, true facts, eh, fakta. Eh, och, och det, det tycker jag väger tungt. Eh, och det, det är också så här att en, en utredare vill gärna ha fakta. Man vill kunna... Eh, mera på något sätt att, att det verkligen, jo men så är det, det är inte bara vad vi tror, utan det är så. Den andra, den andra känslan och, som, som, som får mig också att, att, eh, att tappa totalt egentligen hoppet om hela Sverige, och inte bara utredningsväsendet, eh, utan det är ju faktumet att det är uppenbart att det här, både Estonia och Palmemordet, det är en mörkläggningsaktion utan dess like. Och det, och det innebär, med tanke på alla de resurser som har lagts ner, va, om man ser eh, exempelvis om det håller på att då. Eh, 30 år drygt av utredande för att mörklägga. Och då är det så här att, eh, jag vet inte, jag har inte själv räknat på det, men någon har räknat på att det har kostat typ 2,5 miljard eh, i, i utredningskostnader. Det jävliga är, tycker jag här, va, det är det att svenska folket har fått via skattsedeln fått betala stora pengar för att bli lurade och vilseledda av våra egna tjänstemän, och poliser och utredare. Det tycker jag i sig själv, det, det, är, det, det är så fasansfullt. Och I och med att det tycks förekomma först då i Palme va, och Estonia inte minst, va, så förstår man ju varför då, då började liksom poletterna i min värld falla på plats. Va? Och, och nu sist så har vi då den här explosionen, jag vet inte om man vågar säga det utan att det blir gul markerad och Tim. Eh, men den de här pipelinen i alla fall som gick på ett av haven i vår omvärld som, som sprängdes. Va? Och, och där gjorde ju svenska också, eh, Sverige, Sverige gjorde en stor utredarinsats både militär och inte minst då ut, polisens enhet för särskilda utredningar. Va? Och Det är också en mörklägen. Nu har, har ju läckt fram där mycket intressanta saker från, från externa journalister. Jag behöver inte gå in på det, för det har jag gjort andra program. Va? Men då, då förstår man att ja, men det är så här det går till i Sverige. Det är genomkorrupt. Alltså. Det är totalt genomkorrupt. Och Det gäller inte bara polis, och åklagarväsen och sånt. Det gäller hela politiska sfären. Alltså och tjänstemännen också som är inkallade på särskilda möten. Med, såklart de måste hålla tyst om det här. Va? Det, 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 ja, det är så här. Alltså, om, man, om man har haft en världsbild innan, då, vilket inte jag har haft, va? Att, att, att allt är, allt, allt är bra, och vi kan lita på de här. Förstår du hur allting kraschar när det blir uppenbart för de här människorna. Du har blivit totalt lurad under decennier och vilseledd av dina egna förtroendevalda. Det tycker jag är... Det är jag, har en, jag har en fråga till dig, Matte, men innan jag ställer den frågan så måste jag bara be dig eller någon av er övriga att bekräfta, eh, om ni kan. Är det bekräftat att Stig Engström överhuvudtaget sprang upp för trapporna? Oavsett skäl, om han var mördaren eller inte mördaren, om han skulle varna poliser eller säga till någon, är det bekräftat att Stig Engström sprang upp för trapporna till Malmskillnadsgatan eh, där uppe? Nej. Nej, det kan jag inte säga. Jag frågade Lars Jeppsson, jag gjorde en fotokonfrontation med honom. Då tog jag fram alla de kända fotografierna på alla de personer som kom från eh, polisgrupperingar. Jag plockade fram Christer Pettersson, jag plockade fram eh, Stig Engström, Skandiamannen. Och så visade jag bilderna bakifrån och även framifrån, jag har vittne från Dan Hörning också som håller i den här podden Palmemordet. Jag hade med honom på, och så fick han sitta och titta när Lars Jebsen satt och titta på bilderna. Det vi kom fram till, det som var så intressant, det är att han stannar på två bilder. Den ena killen han pekar på som jag kan komma ihåg idag och, och och så, det är en enarmad man och så hade han Stig Engström på den andra. Mm. Och det är de två bilderna som är kvar. Sen frågar jag honom, om du får välja vilken, vilken ser mest lämplig ut? Då väljer han en av de två, jag tänker inte berätta vem det är för att jag kommer att gå vidare och göra en annan historia med Lars Jeppsson i framtiden om det här med det är de två. Det är en enarmad man alltså, som, som, som kan vara den som springer upp för trappan. Alternativt också, han, det, det kan också vara Stig Engström. De två bilderna som jag visar. De är lite olika byggda, men det beror på vilket, hur, hur man ser bilderna från sidan. Och då kan man kanske tycka att den ena är mer lik än den andra. Jag vet inte, jag men... Det ja. har gjort väldigt många, ja, många kanaler och många avsnitt och många dokumentärer och mycket allt om det här mordet. En, en tanke som jag får som jag vill ställa en fråga om till dig, Matte, det är just det att inte tusan går väl en statsminister, även om han eh, har avsagt sig se på skyddet eller om det bara blev så eh, automatiskt av någon, något skäl, inte går man väl omkring på natten mörkt, går över en gata för att titta i något skyltfönster, vad var det, 6-10 minus, det var kallt, eh, med risken att kunna, någonting ska hända, med tanke på att han har sagt på morgonen med den här sista intervjun när han tittar ut genom fönstret och säger att man vet, all, man vet inte vad som finns där ute. Då borde det här samtalet, som många vittnen säger, det såg ut som om de var tre stycken, de gick och snackade, de såg ut som vänner eller hade någon sorts vettig konversation. Plötsligt tar en kille upp ett vapen och lägger handen på axeln och skjuter Palme och Lisbeth ska ha skrikit någonting i stil med nej, vad gör du? Som man hon inte alls var beredd på att den här personen de pratar med skulle göra det här. Och så till det att någon har gått in på restaurangen som heter Mancini idag och, och satt sig där en minut eller två och bara tittat och sedan gått ut igen. Det skulle ju kunna vara någon sorts medarbetare till den som sköt. Alltså, nu har det snurrat i mitt huvud när jag har sett så mycket kanaler här. Men, men känns det inte märkligt, tycker du, i hela upplägget att Palme skulle så lättvindigt gå omkring på stan den här kvällen, Matte? Absolut, absolut. För, först måste jag adressera Öystein lite vad han anser om att vi har blivit lurade. Och det är ju som Öystein säger, eh, vi har blivit lurade. Tyvärr har vi det. Och nu använder jag mina egna ord. Jag anser att vi har blivit serverade en rektal sodomiseringspolitik mm. de senaste 37 åren och eh, speciellt gällande Estonia och Palmemordet. Och för att återvända till din fråga så är det ju då självklart att man inte går på det här sättet om man är utsatt för hot eller har det här. Man tar en taxi, man ringer Säpo, man går i grupp med andra människor, man går där det är upplyst ordentligt. Så att jag menar, det, det, redan där är det saker och ting som är fel. Sedan så säger då lispet att det var Olof som ville att vi skulle gå över gatan. Då hade ju han en agenda då givetvis. Mm. Uh, sen så är det ju då den här att, att du kom in på att Lisbet skulle ha skrikit. Nej, vad gör du? Men det hade ju inte rena ena vittnet. Vi kallar honom vittnet B då som skulle hoppat in i Dekorima, vilket jag inte anser att han var tre meter ifrån. Hade han varit tre meter ifrån och så hör man vad någon säger, för man blir ju klarvaken efter man har skjutit. Mm, okay. Men han påstår ju då att han inte hör vad hon säger och då har jag ju då i ett annat förhör eh, fått fram att han egentligen var tio meter ifrån. Men oavsett om man är tio meter ifrån och inte hör, då kan man ju inte förvänta sig att vittnet J som står 60 meter bort hör vad Lispet säger. Så genom tekniskt... Och kunna, jag kommer kunna bevisa det där genom, på ett tekniskt sätt genom hur ljud fortplantar sig. Och då får man ju till och med... Nu ska jag ju inte halshugga folk, men han kastade sig in lite grann i, i händelserna kanske, kan man säga, Stig Engström. Och vi får ju faktiskt inte utesluta att den här stora händelsen gör att andra personer kanske Ja, slängde sig in i händelsen eller blev påtryckta av polisen att ändra uppfattning. Varför säger jag då det? Jo, för jag har ju då pratat med ett vittne som stod i tunnelbanan, som har kontaktat mig. Och det här vittnet, han hörde tre skott. Jag har gått igenom det här tidigare och blivit totalt massakrerad att det var tre skott även fast det fanns förhör av två stycken andra personer. Men då har jag blivit påhoppad på olika internetforum och de säger det var inte tre skott, det var två skott, för alla andra har sagt det. Men jag sa i början om ni ser att jag kommer vända på allting och varför ska man då misskreditera oss som säger tre skott? Men nu är det också så här att han stod i tunnelbanan och ljudtrycksmässigt sett med kakel och eko i tunnelbanan då kan jag garantera att säger han att han har hört tre skott, och han stod nere i tunnelbanan vid Monte Carlo och det går ju ner där, ljudet studsar, då har han hört tre skott och han benämnde eller bestämde exakt hur många sekunder emellan. Och jag har en intervju med honom som jag håller på klipper som jag kommer lägga upp. Och då tänker jag så här, plockar man bort ett skott som poliserna gör, ja, då kan man ju plocka bort en gärningsman. Och det förhöret han var utsatt för, är alltså en stor skandal. De kommer och hämtar honom och slänger in honom i bilen ungefär och det står sju poliser runt omkring honom, bakom honom och vid sidan. En stackars kille i 20-årsåldern. Han säger jag hörde tre skott. Nej, det gjorde du inte. Det var bara två, eller hur? Hela det här förhöret, alltså påverkansförhör och han, han har tagit riktigt illa vid sig och den här killen, han har sådana detaljer som han sitter på uh, som är helt fantastiska. Och Då sitter jag också och tänker så här, de här som har Palmemordsarkivet eller Palmegrupperna som hämtar in allting, hur kommer det sig att inte de när de läser igenom allting plockar upp sådana här förhör med folk som har sett eller hört tre skott? Varför är det bara det narrativet med två skott, med the usual suspects, de vanliga vittnena? Varför vänder man inte? Det, det är ju personer som har hört annat. Varför? Jo, för att man har börjat styra in det här redan från första början, redan på kvällen, precis som Thomas säger, när Lispet, det var två killar, nej det var en, tre skott, nej det var två, etc, etc. Och då får vi börja tänka oss, hur sköts han egentligen? Ja, det var en uppgång där, både Thomas har sagt att det finns en chans och jag har sagt att han blir skjuten framifrån. Det finns på hela C bandet skjuten i bröstet drar av en kanon där, mitt framför tunnelbaningången, då fortplantar sig ljudet hela vägen ner och bort över till tunnelbanan. Och det, det finns inget snack om saken, alltså. så enkelt är det. Men menar, frågar... du, menar du att ryggskottet inte har hänt alls eller också? Jag har en teori om vad som har hänt baserat på alla andra vittnen och vilka man inte ska misskreditera utan ifrågasätta om det skarvats eller inte. Och det har att göra med att man får verifiera de första förhören vad folk säger, gentemot påverkanskampanjerna sedan med de andra och tredje förhörerna Det är många som säger, jag hörde flera skott. Det är många kärnvittnen som säger, jag hörde flera skott, två, tre, ja, tre skott eller flera, men sen så ändrar de sig. Och sedan så säger folk, ja, jag hörde tre, det lät så smällare, men efter att Holmér har viftat med två kanoner, ja då var det, det var Magnum. En, en fråga, Matte, bara snabbt, inlägg Stämmer det inte att flera vittnen, eller åtminstone ett, har sagt att de har sett liksom eld eller rökpuffar från när han som la armen, handen på axeln sköt bakifrån? Är inte mm. det ganska verifierat att det måste ha skjutits bakifrån också? Ja, men då har vi det här. Vittnet B säger att han såg rökringar. Jag skulle vilja se mm. den cowboyskytt eller någon som kan prestera en rökring, oavsett om det är en Colt 45 vilda västern med svart krut, hur fan får du till en rökring? Hur kan han... Då måste man ju ifrågasätta. Om man säger jag såg två vita rökmoln, ja, det är svartkrut. Det, det, det blir rökmål. det blir vitt. Men att han säger rökringar... Det existerar inte. Du kan inte få rökringar. Till min kännedom med pistol, får man det, ja då kan ju det identifiera vapnet och det vill jag jättegärna att folk som är skyttar som hör det här, Handel, förklara för mig hur man kan få eller göra en film om detta. Gå ut i skogen på en skyttebana, dra av två bär med en 357a eller 22a eller vad ni vill. Prestera en videofilm på två perfekta rökringar. För Det är precis vad det vittnet B har sagt och då vill jag ha det bekräftat. Ja, det är allmänt känt för, för utredare och liknande att eh, människor som eh, hamnar i en sån här situation där det är stress eller det, det är på något sätt ett påslag. Det är väldigt, väldigt lätt att, så att säga, komma ihåg fel för att människan och hjärnan funkar på det sättet. Det finns oändligt mycket utredningar, om vi håller oss till polisutredningar, eh, men även andra utredningar, där det är människor med. Va? Vad hade han för klädsel? Han hade vit mössa. Det visade sig att den faktiskt var röd. Och så vidare, och så vidare. Så det ska man ha klart för sig. Kommer man ihåg en sak så kan man komma ihåg fel. Och det handlar inte om andra människor. Utan det handlar om att hjärnan funkar så. Särskilt när det är chockartade händelser, stress och liknande. Det är känt. Mm. Sen är bara lägga till en grej till. Vi pratade om, skulle det verkligen vara... Ursäkta att jag backar lite grann. Det var jätteintressant ni, ni berättade det här. Med Matt inte minst. Men eh, att, han, att han avsade sig en eh, eh, livvakt och bara det, det själv. Det finns ju faktiskt en livvakt, en av hans livvakter, som lever idag. Mm. Och jag har träffat honom själv faktiskt, personligen också. Mm. Inte bara på tu men så att... Och, och det kan ju vara lite intressant. Han kanske redan är tillräckligt intervjuad av någon här i, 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 ja, som, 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 är, som, som har forskat i det här. Men, men det finns i alla fall en. Och han, han borde ju kunna uttala sig ganska väl om rutiner och liknande. Väl etablerat tror jag att han, att han gjorde det ofta. Att han sa många gånger, nej jag behöver inget skydd där. Men det har jag samtidigt hört att det var ju oftast vid situationer på dagtid och när det var mycket folk runt omkring som ni sa innan. Mm. Inte ensam mitt i natten med sin fru liksom på väg hem från en bio mitt vid, vad hette det där, Monte Carlo, alla knarkare, alla alxar. Alltså, det är massa kriminellt där. Vill man gå ensam hem som statsminister där med sin lilla fru som kan bli nedslagen och rånad? Så här, Nej, det känns jävligt märkligt. Men jag har en grej, kanske som avslutning på det här som jag tycker är ännu mer märkligt när det gäller hela det här caset. Och det är ju det. Det är ju polisen och Säpo tillsammans, om jag förstår det rätt i någon sorts samarbete som sitter där med han som jag alltid glömmer namnet på, han som sa att det var Skandiamannen till slut då, när de la ner utredningen, hette han Peterson. Christer Pettersson. Christer Petersson. Peter. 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 Okay. inte Peterson. Ja, just det. Peterson ja. Okej. Okay. Men titta nu. Det här har jag inte riktigt fått grepp på, Det kan ni hjälpa med mig med då. När de sitter och säger att vi har kommit fram till, vi kommer inte runt det här med Stig, med Skandiamannen. Mm. Vi kommer inte runt det, säger de. Mm. Säger de inte samtidigt då, enligt min lilla logik, att vi hade helt fel allihopa när vi gick ut och anklagade Christer Pettersson. Först, först anklagar man Viktor Gunnarsson mm. och sen får man släppa honom. Och sen anklagar man Christer Pettersson. Mm. Och sen blir han frikänd i hovrätten. Och sen hittar man Skandiamannen som inte man kan komma runt. Men då kan jag tala om här och nu, det var hundra andra personer som inte heller kunde komma runt. Och så väljer man en död människa. Det var det jag skulle komma till. Ja. Varför finns det då så många ex-poliser idag som kläcker ur sig uttryck som att det är polisiärt avklarat, det var Christer Pettersson. Ja, det, det är ju avklarat ju. Det är, jag menar alltså, de menar på att vi är korkskallar som pratar om de här teorierna. Vi, vi borde alla lägga ner det här för det var Christer Pettersson. Det menar de inte. Det menar de inte Tim. De, ja, de vi och bara... prata med säger det. Uh, yeah, yeah, men så här, här tror jag det Jag tror att de bara vill bli av med det här så att det ja, här det nationella det? traumat försvinner. Men nu ska jag komma till en annan sak. Eh, Estonia hade militära eh, vapen och utrustningar ombord. När det gäller och den röda tråden till Olof Palme här också. Olof Palme hade ju, han var ju fredsmäklare mellan Iran och Irak och så sålde han via Bofors vapen till dem. Eller eller till ena landet och vapen till det andra samtidigt via Bofors. Och alla pengarna som kom därifrån, all mellanskillnad den gick ju iväg till sig, alltså nu väldigt väldigt kort. Mm. Så han har ju finansierat väldigt mycket krig, krig mot staten i, i Sydafrika och så har han då varit med och sålt vapen till två krigförande länder i Mellanöstern. Och inte nog med det, den röda tråden här igen så, som både Sovjet och Sydafrika och särskilt CIA jag inte gillade, det var också att han sålde ju vapen till eh, Indien. Och där fanns ju också kontrakt. Och mellanskillnaderna för de affärerna, vad gick de? De gick till ANC. Stora väskor med sedlar som, som levererades från svenska ambassaden i Sydafrika till ANC, eller vi andra vägar också. Och Detta kommer de aldrig någonsin att eh, erkänna. Eh, det finns ju eh, folk som pratar och det är det jag går efter. Det kan vara helt fel, men alltså Olof Palme var hatad i Sydafrika. Och Han var nog inte speciellt uppskattad i Sovjet när han liksom plockade bort eh, den här eh, mellanskillnaden från affärerna från Sovjet som sålde vapen till olika länder som sedan Palme tog hand om via Bofors. Och alla pengarna slussades till ANC i Sydafrika för att finansiera ett krig och försöka få bort regimen där. Så att regimen i Sydafrika, den kopplingen där också är också intressant. Och Sovjet gillar inte Palme heller på det sättet. Och inte CIA -E heller. Vi kommer att komma till fler diskussioner om de här ämnena, men vi kan väl avsluta med en runda så här. Vi börjar med Thomas, sen Öystein och sist Matte då. Ja, sist blir väl jag i och för sig, du får gärna berätta vad du har i görningen tänkt jag här för våra tittare. Och glöm nu inte allihopa att ni som ser det här på olika av våra fyra kanaler här, prenumerera på oss alla och, och stötta oss i vår kamp mot eh, Google. Imorgon. Tisdag klockan 9.00 på morgonen. Jag misstänker att det här programmet kommer ut nu eh, idag, måndag. Den, eh, vad blir det, 13 februari. 14 februari imorgon klockan 9 kommer jag ut med ett nytt program där jag intervjuar en kille varför staten tar allt tandguld på krematorierna. Ja, just det. Yes, den kommer imorgon. Och det är en kille som eh, frågade begravningsentreprenören om tandguldet och de säger, nej men det, det, det tillhör urnan, allting hamnar i urnan och sen så åker det ner i jorden. Nu stämmer inte det, för staten lurar alla människor som har kremerats eller familjerna som då förväntar sig att det här tandguldet ska komma ner i urnan. Staten tar hand om detta, allt överskott som tandguldet ger. Det går till olika personer eller organisationer. Det kommer vi att prata om imorgon. Alltså som sämst ska ju det här guldet gå till anhöriga eller som du säger nere i jorden. Det ska ju inte gå till ytterligare och Nej Det ska bli spännande att se. Det, det länker... går till projekt, samhällsprojekt. Och man kan ansöka om sådana samhällsprojektpengar hur mycket som helst. Och Det är nämligen så att vem som helst kan ansöka om man har ett begärtansvärt projekt. Och Vad tror du att det är för projekt som man då ansöker om? Jag har inga kommentarer. Det ska bli intressant att se det i alla fall. Öystein, vad har du på gång på dina kanaler? Ja, just nu är det mycket om, om det är Nord Stream och det, det är världskriget, tredje världskriget, som jag fokuserar väldigt mycket på. Det är sånt som ni aldrig får se på mainstream media såklart i Sverige. Och ofta inte på utländska kanaler heller i deras egna länder. Men det finns en del fria kanaler. De försöker jag fultexta, som jag säger då och lägga ut. Va? Så idag har jag lagt ut en, kommer lägga ut en till va? Eh, angående då, eh, myglet bakom. Va? Här pågår tredje världskrig och folk reagerar inte, mainstream media reagerar inte. Eh, ledningar sprängs i vattnet och det visar sig att det är USA som ligger bakom eh, med hjälp av kanske Norge också. Eh, och och, och NATO-medlemskap och ena med tredje. Det, så, det luktar så mycket mygel och så mycket ansvarslösa psykopater som, som styr världen. Det, det fokuserar jag faktiskt mest på nu. Jag skulle lägga till bara ett, en kort grej här angående Estonia också. Själv är jag i alla fall väldigt nyfiken på Kent Härstedt, som var en av de som överlevde, som mm. de flesta vet har hört hans namn. Han ju till uppkallad till, till UD, han har ju haft en diplomattjänst nere i Sydostasien. Och den, jag tror det var den sjuttonde Eh, januari som har varit uppkallad. Och det var väl i den vevan som de skulle den här presskonferensen var från, mm. från Estland om just Estonia. Den, nästa så att säga eh, tal då från de här utredarna. Sen sa han, han upp sig från sin tjänst i förtid, Kent Herstedt. och Det kan ju vara olika skäl till det. Va? Mm. Men det vore väldigt intressant, han är ju sosse också. Mm. Vad kände han till? Fick han pröjs rent av? Jag har bara spekulerar nu. Men... För att han, och och, och varit avkvaliterad med, med en stor fet plånbok till Sydostasien för att han, han visste mer, eller anade mer, än vad sossarna förstod. Eh, och då, då, det undrar jag. Men kanske det var så att droppen nåddes nu av de nya uppgifterna. Att man vill, han, jag menar, han, han, han måste ju ha haft någon tanke själv. Och han lever också idag. Han skulle jag vilja intervjua. Kanske. Ja, okay. Men det vet jag inte om han kommer lyckas. Mm. Och Matte, du får gärna igen dra en kortis här om ditt senaste projekt och vart vi hittar dig någonstans. Ja, ni hittar mig på Youtube och på min egen hemsida www.truefact.se samt att jag har en kanal på Swebtube också under Matte, men jag har inte laddat upp där på sistone. Jag ska börja ladda upp där igen. Vad jag jobbar med och håller på det är att jag kan berätta här faktiskt att jag har lyckats förstora upp med de här avancerade programvarorna och kunna se in i den här byggbaracken. Och när man ser in i baracken så ser man att det är inga vanliga gardiner som hänger runt på baksidan utan att det är speciell mörkläggningspapp eller mörkläggnings tyg som är, är till för att mörklägga och man ser att det sitter upptejpat. Och då går ju min tanke till varför har man sådant på ett bygge? Man skiter ju i sånt. Så det talar ju om ganska mycket för mig och jag har fått upp det så pass bra så det kommer komma i nästa program här i, om, om det. Sen så har jag därtill upptäckt också att den här kameran som polisen påstods upptäcktes 25 år senare, där har jag förstorat upp bilder, så enligt vad jag uppfattar så är kameran ryckt och bortplockad, den som satt och filmade mot barackerna redan under mordnatten. Så stämmer det här, jag måste ju låta andra titta, då är det här oerhörda uppgifter att de har plockat bort för att mörklägga. Därtill så arbetar jag med alla c banden inför den 28 och jag har fått fram ganska mycket där som är intressant. En del är väldigt svagt så att jag vet inte om jag kan lägga ut det. Kanske för de som är intresserade bränner cd-skivor så får man tanka ner och spela själv hemma på sina stereosystem. Mm. Det är enklare för då kan jag garantera kvaliteten ifrån min dator och mina program. Men jag kan inte garantera att det hörs de svaga signalerna när det ska gå genom Youtube och komprimeras och allting. Mm. Så jag kommer nog lämna ett sådant alternativ. Okej, okay, då säger jag tack för idag att ni var med och så kör vi vidare nästa gång och helt enkelt önskar alla en fantastisk vecka så ses vi snart igen. Tack så mycket Tim, Hej. Hej då.